Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Inte startar den här matchen. Netteberg, inget skottläge, ställer Karlsson i andra läget. Och så när returen hör på att dyka upp Mora, Händemark. Händemark med skottläget och sen var det nästan öppet mål för Kim Johansson på returen. Och Mora, Händemark. Händemark med skottläget och sen var det nästan öppet mål för Kim Johansson på returen. Och bra spelvändningsläge, jätteläge för Aspreven och där kommer 1-0. Asplöven, Dahlroth, lagkaptenen i hemmalaget. Samuel Ward som fipplar lite grann där med pucken, tappar den också, öppet mål! Vilken tavla av Samuel Ward som leder fram till att han ligger bakom den där sekvensen också. Björn Karlsson med skottläget och det är ett väldigt, väldigt bra läge för Pantern att göra 2-1. Samuel Ward får skärpa sig i spelet med klubban. Bra tryck här från Panten och riktigt bra in där framför mål av Sjög. Wikner, Lund och Vemmenborn som vinner spelvändningsläge. Här är jätteläge för Aspreven att göra 2-0 men missar man avslutet. Jätteläge återigen för Mattias Brom. Frycklund tar med sig Dyk och Ylänen här och spelar fram också mot Frycklund. Och vilken räddning där av Viktor Andrén. Ekarv här. McCauley, nytt skott men missar pucken den där gången. Dyk med passning och öppet mål. Det är riktigt snyggt av Aspreven som gör 2-1. Simon Olsson som målskyttare som följer med upp i det anfallet. Björn Karlsson, ny bjudning och här är det jätteläge för 3-1. Oj, vilken bjudning för Aspreven. Jätteläge här återigen Aspreven. 4-1 och skottet med räddning Andrén. Och faktiskt två gånger om i offensiv zon. Blomqvist testar. Johansson faller bak och spelvändningsläge igen. Den här gången friläge och Aspreven gör 3-1. Irriterad. Det är väl Jaros som är uppe och så är det full slagsmål. Christian Jaros mot långa Anton Blomqvist. Tillbaka på den pucken istället Dyk här nere. Dyk som slarvar och blir av med den pucken. Jätteläge för Sjögren istället. McCauley, Dyk. McCauley letar skott, hittar passning istället helt öppet och det är ett jätteläge den här gången för Viktor Ek. Med sig Jakob Karlsson och här är då Ekarv, Ekarv helt fri med Andrén Ekarv, ska han göra 4-1, Ekarv skjuter utanför.